jag heter Manfred Schmuck. I Italien dricker man stående. Här i Sverige har man mer kaffelatte. Man sitter ner. De gästerna vill ha, om de vill ha kanske lite starkare eller lite svagare. Man ser en bra espresso när man har en bra kräm. Man känner verkligen kaffe när man smakar på den. Sommardrink kan man säga.